Fast vad du var fixad och fin. Wow, älskling. Ibland får man göra sig till lite. Vi kör lite fotoshoot idag. Det är ändå onsdag. Torsdag idag. Torsdag idag. Mm. Så här är när man jobbar hemifrån. Sitter några timmar i soffan och svarar på mail. Och sen kör vi fotosession. Ja. Du är jättefin. Tack, älskling. Nu kör vi då. Ja. Om du testar att lägga den handen på din vänstra sida. Här är någonting. Testa. Ser du liksom? Du, de här torelodasarna, de börjar liksom sticka ut nu. Trevligt tycker jag. Sticka upp ur We're done. Vad sa du, älskling? Hur ska du välja ut alla bilder nu? Du har ju tagit typ 300-400 bilder. Jag förstår varför det är så mysigt att fota dig. Nej, men på riktigt alltså. Det är ju lika imponerande som att ta bra foto med känsla. Så ska du också välja, alltså, tick, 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 tick. Det är så små förändringar i många bilder. Jo, men det är de Som inte, är den bättre än den? Vilken? Ja. Men vet du vad? Jag har ju ibland suttit och valt ut pressbilder själv. Och det är svårt. Alltså jag känner ju inte mig supertaggad på när jag sitter osminkad bredvid dig. Du är så natural, vet du det? Tack, älskling. Nej, men det är de små detaljerna. Kan du göra oss lite brunare i ansiktet sen? Jag kan ta dem med det mesta. Jag måste riktigt, jag är genomskinlig. Ja, du får faktiskt sola lite. Ja. Tvi, tvi, tvi! En katt som gick ur vägen. Men det är de små förändringarna i en bild. Nej, men de små superminiförändringarna som faktiskt gör hela bilden. Och jag tror det är där det jag tycker är viktigt. Just den lilla blicken som gör att det blir en helt annan känsla. Ja, men det är häftigt hur du kan se det. Du är snabb som jävla snabb. Jag är snabb på annat också. Jo, tyvärr. Tyvärr. Du går och jobbar nu, älskling. Okay. Har ni sett vårt nya golv? Alltså, jag är kär i vårt nya golv. Och sen, vi ska fixa listorna. Men sen har vi den här fantastiskt putsade väggen. Älskling, gå och jobba! Av yours truly. Yours truly, Mamma Bell. Det här är inte bajs, det är ketchup och senap från Disas korvfest på... Åh, oh, hennes liksom custom-made klänning av mormor och Bibban. Det är helt ketchup. Nej, men det här fixar vi. Det fixar vi. Det fixar vi. Men du vet, när den hängde på hennes plats, den här. Den. Så måste jag säga att jag blev lite orolig. Vad det var för något. Här var någon annan som ville säga hej, tror jag. Hej. Va? Vad är din nästa? Äntligen hinner vi fixa i huset. Så vi har inte hunnit det på typ... Älskling! Kom nu. Du ska jobba. Jag ska jobba. Jag har köpt hus för att renovera det. Men vi har inte hunnit renovera för att min kära fru tyckte det var lägligt att ta på sig sommarturné alla 30 stopp i Sverige 2 somrar i rad. Hej älskling, ska vi gå och hämta... Syskonen. Och vi har hämtat son på förskolan. Yes. Och Bosse är populär bland barnen. Vi sätter honom precis utanför grinden. När vi hämtar att Anto ska gå och ta Bosse så är det en flock med små människor. Det är ingen som bryr sig om dig, älskling. Nej. Jo. Igår flockades de kring dig. Och sen så tittade de på mig. Så sa de, har du sett mig i Mello eller? Absolut, bakgrundsdansare. Jajamensan. Ja, det var så roligt. Det är så roligt, alla deras tankar och härligt. Ja, det är roligt. Nu ska vi hämta nästa. Nästa, det åker nu inte in i den. Jag kan ta mig in. Hämta nästa. Kiddo. Kiddo. Yes. Snart ska vi hämta... Tre. Tre. Allt. Går som det ska. Ja.
Nu tar vi en liten promenad tillbaka. Vi har ju börjat promenera istället för att ta bil överallt. Ja. Vi har så nära i bygden. Och ja, vi vill tänka på miljö och allting runt omkring. Så att, det är så lätt att ta bilen om man har liksom, möjlighet. Men det, nu har vi fått in en rutin och det är väldigt härligt. Det är supermysigt. Och man får röra lite på sig. Vilket är härligt också. Det är väldigt, väldigt gott frukost när man kommer hem och har lämnat alla barnen. Mm. Och vi brukar ta liksom dagsmötet på morgonen när vi tar vår promenad. Vi har hittat en rutin för det, att vi då går igenom allting som ska göras under dagen, och vad vi har deadline, och vi ska prioritera. Vi talar om det, jag är hungrig. Vi ska göra pizza. Sådana snabbpizza. Alltså sån med... Liva bröd. Ja. Jag tänkte att följarna får följa med. Men vad ska vi ha på? Har vi någonting hemma? Vi har jättemycket. Vi måste köpa. Nej, jag har jättemycket. Vad ska vi ha på? Vi kan inte bara ha... Men vi har ost, vi har... Barnen ska ha majs på. Vi har tonfisk till dig. Ja. Men vi har lite smått och gott. Vi har ingen lök. Nej, tur det. Äckligt. Championer, men lök och champion köper vi faktiskt. Jag älskar alla lök. Är det bara jag som inte tycker om lök? Vitlök gillar jag. Och ja. Svettlök, nej. Oj vad det blåser. Jag tror inte vi kan filma mer på den här. Det är så öppna vyer här så det blåser supermycket. Men tips bäst. Vi öppnar. Oj. Landskap. Ja. Nära havet. Bor vi? Ja. Hej så länge. Hej hej. Är du kul på förskolan idag? Ja. Nej. Vad klädde du ut dig till? Först klädde ut mig till en prinsessa och sen till en... Ja, för i morse var du ju en prinsessa. Får vi se på dig nu då? Oh, wow! Snyggt, Isa! Bosse sa ju på här ut. Kom, älskling. Världens sätaste lilla punkter. Nej! Teckningarna! Va? Så ifall någon vill ha en teckning, kan vi Lisa, kom ner med kameran. Kom. Har du haft det roligt på förskolan idag eller? Nej. Det ser ut som det, jag ser. Oj vad du är skitig. Du vet hur vad man brukar säga va? Man brukar säga att ifall barnen är så här smutsiga, då har de lekt och haft riktigt kul. Och du har kanske lekt och haft riktigt kul idag. Inte? Nej. Vad ska du ha på din pizza idag? Ananas. Ananas? Jag har inte köpt ananas. Jo, det har jag. Ananas och ost. Och lite skinka. Hemmagjord skinka gillar jag. Mm. Skinka. Hemmagjord skinka. Alltså, och det... ost och... Kan du ordna det? Det finns ett tag. Får jag filma? Men du, vegetarisk skinka kanske? Ja, men får jag filma? Om du får filma med denna stora kameran? Mm. Nej, men du kan få filma med den lilla kameran. Ja. Nu får du hämta den. Den ligger på vardagsrumsbordet. Jag kan ta lite av den där skinkan. Mm-hmm. Vill du ha den rökt, saltad eller inlagd? Gör han inte det? Du menar på köksbordet. Tar du ner barnen och badar dem? Badar dem. De är så smutsiga. Vad ska du göra då? Jag preppar alla grejer för pizzan så kan man bara så här, slänga på det sen. Och gör en tomatsås. Du ska alltså ha en liten minisemester. Jag badade dem i morse. Hur går det? Bra. Det är en supergod tomatsås. Det var gott. Basilika och lite gottigheter. Skulle du smaka? Jag måste springa ut och kolla barnen. De är där ute själv. Du gillar inte tomatsås. Det är ju en tomatsås kanske jag gillar. Varmt. Mm. Oj. Den gillar jag. Okej, älskling. Så du kör lite hemmagjord pizza här också. Mm. Gott. Pizza, hemmagjord pizzasallad. Yes. Åh, så fett. Vi ska göra som Zeina.
Selinas kitchen. Vitkål. Vit vinäger. Jag tror vi har det faktiskt. Vi har använt det innan. Stäng av den där fläkten kanske. Jag fattar nu att så. Det är ju ananasbad som är tricket. Aha. Vad du har pizza. Eller socker i pizzasallad. Ja, ja, ja. Få den lite och så ska man massera den. Ska du kan man massera mig om du vill. Jo, jo. Jag ska få gå på massage den vitkålen. Bosse, älskling. Du vet att du kan liksom gå upp och ställa dig på någon... Nej, men står du så där? Funkar jättebra. Alla sätter bra utan de dåliga. Jag har ju lärt att jag badade dem innan. De är ju säkert jätterena efter detta. Hallå, älsklingar. Tror ni att ni skulle kunna hålla er lite rena till maten? Nej. Nej. Ni vill bada en gång till, det är ju perfekt. Du, ser du allt det där? Det är gräset där som är högt. Det höga gräset där, det ska bort. Gräv, börja gräv. Ja. Säg till din bror att hjälpa dig. Lägger du fram lite tillbehör till kidsen så de kan. Perfekt. Vad är du? Är du trött eller är det? Han bara brukar handla och dra liksom fram yoga. Yogamattan emellanåt och bara snurra runt lite. Ja, han är så duktig. Oj, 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 snyggt Ante. Vad duktig du är. Jättebra. Okej, nu har Disa gjort en överraskning här till oss då. Uh-huh. Vi ska kolla på henne nu när hon kommer ner. Okej. Okej, Disa, får vi kolla? Oj, oj, vilken fin klädd. Och jag får se på ringen. Och öron, hej. Wow. Oh, wow. Snurra då. Snurra, snurra. Oh, wow. Så fin du är. Innan vi börjar filma här. Innan vi börjar filma ska vi be våra följare om ursäkt för att de får ta del av vårt renoveringskaos i utrummet. Nej. Jag säger det. Förlåt för vårt renoveringskaos. Nej, det är väl härligt. Men det här är... Så här är livet. Det är inte perfekt, utan det är kaos här hemma just nu och ni får ta del av det. Okej, okay, då börjar vi med tomatsåsen va? Mm. Oj, oj, oj. Det ska man lägga på. Här, vad heter de här bröden, älskling? Ja, men vi kan sitta. Libabröd. Ja. Nu måste jag hålla koll på honom nu, så det här kommer bli det fest. Det vet du väl, och så mycket hon. Oj, okej, han börjar redan äta. Ja. Men man kör ost först va, eller? Vad ska du ha på ost? 36! Åh, så mycket! Nej, det är ju skitsnabbt. Jag har gjort det innan och då tog det 47. Alltså, hur tänkte vi när vi sa att vi skulle göra pizza med barnen? Jag vet inte. Jag är helt genomsvettig. Jag vill inte sitta på en jobb. Nej, jag förstår det, Lisa. Men du tar honom. Jag kan göra Dantes också. Kan du göra det? Ja. Men denna är min och mamma Bells. Ja. Den är vår. Den är din och Dantes. Ja. Så du får göra er. Ja. Dante klättrar upp. Han är ett litet ompelas. Han är ett litet mamma Bell? Mm. Titta på vår pizza. Ge pizza Dante. Han fick lite majs som jag tänkte att det är underbart honom. Så, oh my god. Räcker det? Lite mer. Jag tycker du ska ta det lite liksom jämnt. Utan att skratta för mycket utanför. Kan man liksom jämna ut. Snyggt. Ska jag hjälpa dig lite? Nej. Du, det där blir ju värsta konstverket. Okej, okay, Dante. Jag tror det räcker. Jag tror det räcker med så. Den majsen. Så, äter du den. Lite. Perfekt. Ananas. Ananas. Vill du ha champinjoner? Nej, inte champinjoner. Nej. Kan du smaka sån också? Mamma väl? Går det bra? Nej, det är inte så lätt att... Har det gått, Ante? Gott. Har det gått med fettost? Jag behöver hjälp att ta av den. Gör det med ditt finger. Vi glömde säga god morgon till loppan på morgonen. Oj! Ska vi säga god kväll då? Okej.
Ska vi säga god middag? Kan du göra? God middag! Tror du att Loppa kommer tycka det är god mat? Mm, jag tror att Loppa kommer kolla, älska titta nu, pizza. Nu ska han kolla på min mage. Oj, oj, oj. Var det någon Loppa där också? Ska vi ta lite majs? Ja, det är ju trevligt. Jag är ju den som ofta kör ganska klassik. Alltså en riktigt, riktigt bra margarita är svår att toppa. Ta lite mer. Och du älskar ju, det är ju så tråkigt, El Tono. Det är ju så tråkigt att man blir mörkrädd. Alltså det är tomatsås och ost. Ja, men en riktigt bra margarita. Det går då får den ju vara, det får ju vara liksom best of the best of the best ingredienser. Alltså. För annars det är ju så tråkigt så att man storknar ju. Man stupar ju på plats liksom. Oj, oj. Vilken är favoritpizza? Kombinera till den nedanför. Är det den här kanske? Denna, den ser ju trevlig ut. Jag tycker den är som ett konstverk. Mm, det är faktiskt. Wow. Så. Nej, chant. Nu kommer pizzan. Det är egna hemmagjorda pizza. Va? Åh. Varm. Aj, aj, blåsa. Goda hemmagjorda pizzor. Så då tycker jag vi säger hej då till alla följare. Ett, två, tre. Hej då alla tittare som tittar på oss. Hej då. Ska vi önska dem en bra dag? Ska vi göra det? Ska vi önska dem en bra dag? Hej, ha en fin dag. Ha en fin dag. Hej då. Hej då. Dante, vill du säga hej då? Hej då. Mamma, får jag viska innan du stänger av den? Ja, oj. Ta försiktigt. Ja. Det var en jättebra idé du viskade i mitt öra, Disa. Mm-hmm. Vill du säga det själv? Ska jag säga det? Disa ville att vi skulle säga, och glöm inte att... Gilla på det här klippet. Gilla på det här klippet och... Ja, men Dante, dra inte ens tröja. Och... På, gilla det klippet. Och på ett, två, tre! Hejdå! Hejdå!